jag gjorde den här etsningen med ett blad som var, hade legat på en väg så att den blev söndertrampad. Och sen när frosten kom så reste den sig upp och då var det tunt grafiskt mönster med bara bladnerver. Och så föreställde jag mig hur alla de här vissna löven satt i träden. Och det är liksom ett ljus, ett brus, ett ljud. Och bourdon betyder humla på franska. Och det är ett basljud som ligger under, som en underton, och så kan ett ljusare, ett melodi ligga över och ha den här som en fond. Eller som en scen kan man säga. Grafiken har varit grunden i mitt arbete. Det var där jag började. Jag målade och så lite innan, men sen det har väl skapat mitt seende helt enkelt. Och numera så tänker jag i grafik väldigt lätt. Så här följer sen träden, och de är gjorda också på ett sätt som kom ifrån grafiken och som Bertil Lundberg lärde oss. Men sen har det stannat kvar i mig som ett uttryck. För det var egentligen avsikten med att lägga plåten och sen trycka den en gång till. Det var för många som inte stod ut med att den blev bakvänd, för så blir det ju med grafik. Och då kunde man också hitta att arbeta i det, för att det var väldigt svårt att se när det var bakvänt på ena sidan och så skulle man jobba i det. Men jag har ju använt det som ett uttryck, att det finns en spegling i att de är dubblerade. Jag har ju jobbat en del med sten, som en skulptur här som heter Lyssnaren. Som lyssnar på alla ljuden som finns från träden och från vågorna i källaren. Och att hugga i sten är att reducera. Man tar bort sten. Ungefär som man gör i grafik, så tar man också bort yta. Så på något vis så finns det någonting i tekniken som liknar. Men det ena är form och det andra är platt. Och den här skulpturen har jag sen gjort masker på. Och sen hängde jag upp en mask på väggen. Och man såg insidan. Och då blev jag så fascinerad av det. För att det kom ut ett ansikte ur den här bakvända masken. Och då målade jag den här målningen, där ansiktet kommer ut. Ja, det är mer en illusion, men det känns så. Och det är som en tidsaspekt i målningen, hur någonting kommer fram ifrån något forntida, något för länge sedan. Och så tycker jag också att filmen här med vattnet som rinner över sandbanken och försvinner, det är också tiden som kommer och går som en pendel. En klocka med en pendel. Gamla klockor. Bourdon är ju en musikalisk term. Och här är min ljudet här. Min far som spelade dragspel, och han hade en basknapp som hela tiden hängde upp sig och som han var väldigt irriterad över. Så där, den hörs då och då, det skräller till. Annars så var det ju så att han spelade hellre än bra, och han spelade alla låtar på en enda gång. Så jag tyckte att jag ville ha med i utställningen, som egentligen är väldigt estetisk och stillsam, så vill jag ha något som bryter. Och därför har jag
pappas dragspel ur en släktings lurar. Som också var, så båda är på riktigt. Min pappa har spelat in sig själv och lurarna hörde till en släkting som jag har vuxit upp med. Och sen har jag använt dem, för det fanns, i min barndom så såg jag två kvinnokroppar i luren. Och luren var de gamla lurarna, hörlurar, det var långa saker som var svåra att hantera. Man fick vara på ett ställe med dem. Men den här är vikt tre, alltså de tillverkade så här, vikta tre gånger. För att de skulle få plats i en handväska. Och i de här vikningarna så var man tvungen att lägga till en triangel. Och därför så blev det så att jag såg kvinnokroppar i dem. Och det har ju inte släppt. Den tanken har ju funnits kvar. Så det är det jag har gjort och utvecklat här på olika vis.